Kammaren övergår till att behandla socialutskottets betänkande 10, alkohol, narkotika, dopnings- och tobaksfrågor. Ordet för anförande går först till Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, nu har vi att debattera ett väldigt viktigt område inom folkhälsopolitiken, nämligen ANDT, alltså alkohol, narkotika, doping och tobak. Alliansregeringen tog initiativ till en första samlad strategi för området och den beslutades om och trädde i kraft 2011. Nu är vi inne i den andra strategiperioden som löper mellan 2016 och 2020. När regeringen nu arbetar fram en ny strategi för den tredje period så tycker jag att det är viktigt att regeringen inte gör det för enkelt för sig. Det duger inte att bara ge strategin en lätt uppfräschning, utan jag och Moderaterna tycker att det verkligen finns anledning att göra en tämligen grundläggande översyn av strategin, dess målsättningar och insatser. Vi vill se ett ökat fokus på skadereduktion och en strategi som vilar på en bättre vetenskaplig grund vad beträffar olika produkters och preparats just olika skadeverkningar. I detta sammanhang så vill jag då lyfta fram reservation 1 som handlar om skillnader i skadeverkningar och att de ska beaktas i det kommande arbetet. Detta ligger också helt i linje med vad vi från Moderaternas sida lyfte när den rödgröna regeringen la fram propositionen Ny lag om tobak och liknande produkter. Vi kritiserade då regeringen hårt för att inte ha beaktat olika produkters just olika skadeverkningar och för att propositionen innehöll ett antal förslag som inte var särskilt väl vetenskapligt underbyggda och som inte heller var proportionerliga. Regeringen fick dock tyvärr till största del igenom sin proposition, men på ett par punkter så röstade riksdagen nej och dessutom så krävde riksdagen att regeringen skulle återkomma med ett förslag senast den 19 mars i år för hur marknadsföring av tobaksvaror på internet skulle kunna se ut för att säkra fortsatt rimliga villkor för näthandeln med tobak och då framförallt snus. Nu tvingas jag dock konstatera att regeringen inte har gjort vad riksdagen har krävt. Det är allvarligt. Detsamma gäller dessvärre också i frågan om gårdsförsäljning där riksdagen för precis ett år sedan, den 2 maj i fjol, i ett tillkännagivande sa att regeringen borde verka för en lagstiftning som gör det möjligt att bedriva gårdsförsäljning av alkohol. Herr talman, brett över parti- och blockgränserna kan vi enas om den avgörande betydelsen av ett starkt förebyggande och hälsofrämjande arbete för möjligheten att nå våra folkhälsopolitiska mål. Detta gäller inte minst det här området, alkohol, narkotika, doping och tobak. Det förebyggande arbetet måste naturligtvis bedrivas brett. Men en särskilt viktig grupp att rikta insatser mot är föräldrar. I Moderaterna och Kristdemokraternas gemensamma budget som vann riksdagens gillande här i kammaren i höstas så fanns det ett särskilt satsning på årligen 75 miljoner kronor på föräldrastödsprogram. Den satsningen är nu slopad i regeringens vårändringsbudget som man har lagt fram. Och min fråga blir ju då, tycker S, C, L och MP inte att det är angeläget att stödja föräldrar i sin viktiga uppgift? Vem som helst kan utveckla ett beroende och få problem med till exempel alkohol eller narkotika. Men ett gott föräldraskap kan minska risken liksom bidra till att barn eller ungdomar som börjar testa och experimentera med droger uppmärksammas och får hjälp och stöd i tid. Herr talman, låt mig nu tala lite särskilt om området narkotika. Ett område där jag tycker att vi som politiker, oavsett partifärg, verkligen har anledning att vara självkritiska. För även om vi som land har varit framgångsrika med att hålla nere antalet personer som någon gång överhuvudtaget ens provar narkotika, så har vi en skrämmande hög narkotikarelaterad dödlighet. Enligt den Europeiska unionens narkotikabyrå
är den narkotikarelaterade dödligheten bara högre i Estland. Dödligheten i Sverige är 4 gånger högre än i genomsnittet i EU. Av detta drar jag slutsatsen, herr talman, att vi i Sverige verkligen behöver intensifiera arbetet med skadereduktion och när det gäller att utveckla beroendevården. Siffrorna jag nyss nämnde är nedslående, men glädjande är att det tycks finnas en stor vilja i socialutskottet att utveckla beroendesjukvården, vilket manifesterades så sent som i förra veckan i den här kammaren. Då kunde kammaren, efter förslag från ett enigt utskott, fatta beslut om att uppmana regeringen att se över frågan om hur ansvar för vård vid samsjuklighet i form av psykisk ohälsa i kombination då med en beroendesjukdom kan samlas hos en huvudman. Vi var också överens och uppmanade regeringen om att se över hur det ska finnas tillgång till farmakologisk behandling i hela landet för personer med en beroendesjukdom. Detta var viktiga steg framåt. Och nu gäller det verkligen att regeringen tar stafettpinnen som vi har skickat från den här kammaren och tar arbetet framåt. Herr talman, som jag precis sa så vill vi att regeringen ser över hur tillgången till farmakologisk behandling kan säkras i hela landet. I just hela landet. Ett problem med dagens svenska narkotikapolitik och beroendevård är nämligen de stora regionala skillnaderna. Det handlar som sagt om tillgången till farmakologisk behandling såsom substitutionsbehandling vid opioidberoende, men också om till exempel sprututbytesprogram liksom tillgången till opioidantagonisten Naloxon som effektivt kan rädda liv då den häver effekter av opioider vid överdoser. Herr talman, jag står givetvis bakom de båda moderata reservationerna i detta betänkande, men för tids vinnande yrkar jag bara bifall till reservation nummer 8 som handlar om att bygga ut sprututbytesprogrammen samt öka tillgången till det livräddade läkemedlet Naloxon. Socialstyrelsen har precis gjort en översyn av de nationella riktlinjerna för vård och stöd vid missbruk och beroende. Det var en välkommen översyn. En god beroendevård måste vara evidensbaserad och för detta är de nationella riktlinjerna ett viktigt stöd. Dessvärre finns det idag betydande problem med implementeringen och följsamheten gentemot riktlinjerna. Här tycker jag verkligen att det finns anledning för regeringen att överväga ytterligare åtgärder för att komma till rätta med detta problem. Den som lider av en beroendesjukdom behöver och har rätt till vård och stöd som är evidensbaserad, som utgår från kunskap och beprövad erfarenhet, inte tyckande. Med det, herr talman, så tackar jag för ordet och hoppas att vi i socialutskottet kan fortsätta att under den här mandatperioden konstruktivt arbeta tillsammans för att minska användningen av och skadeverkningarna på grund av narkotika, alkohol, tobak och doping. Tack! Tack! Nästa anmälda talare är Kristina Östberg, Sverigedemokraterna. Tack, herr talman. Vi ska idag debattera alkohol, narkotika, doping och tobaksfrågor. Ett stort och viktigt område som berör oss alla på ett eller annat sätt. Jag tänkte lägga fokus på narkotikaområdet. Och för det är inte något av de andra områdena mindre viktiga. Vi står bakom alla våra reservationer, men för tids vinning yrkar jag bara på reservation 3. Herr talman. Svenska folket vill ha en restriktiv narkotikapolitik. Det visar återkommande opinionsmätningar. Insatser mot narkotika hamnar högt upp på medborgarnas lista. Höga dödstal, öppen narkotikahantering på gator och torg och en allt mer tillåtande syn på cannabis gör att människor känner en oro. Skolan är en av de viktigaste arenorna för förebyggande arbete, tidig upptäckt och tidiga insatser. Elever har rätt till en trygg, säker och narkotikafri miljö och skolan har en skyldighet att säkerställa den. Det borde vara en självklarhet att skolans miljö ska vara fri från alkohol, narkotika, doping och tobak. Skolan behöver arbeta med både förebyggande insatser för att begränsa användning och spridning av droger och med att tidigt upptäcka, ingripa och stödja elever som använder droger.
Det viktigaste verktyget i detta arbete är skolans policy, handlingsplaner och rutiner. Grunden för en policy är tydliga regler, konsekvenser, stöd och hjälp när narkotikaanvändningen upptäcks. Samverkan med socialtjänst, anhöriga och polis är också av stor betydelse. En fråga som ofta ställs är om och hur skolan kan använda narkotikahundar som ett komplement i det förebyggande arbetet. Syftet med sökning med narkotikahund i skolmiljön är att öka risken för upptäckt och att elever därigenom väljer att inte förvara narkotika på skolan. Slumpvisa drogtester blir också allt vanligare i gymnasieskolan. Erfarenheterna så här långt är att eleverna ser positivt till drogtestning och skolans förebyggande arbete. Herr talman, försäljning av narkotika via internet är ett stort problem. Dels handlar det om nya syntetiska droger som ännu inte är narkotikaklassade. Dels handlar det om klassade droger men där försäljningen äger rum på krypterade sajter där både säljare och köpare är anonyma. För 30 år sedan blev det olagligt att använda droger i Sverige och lagen har inte utvärderats sedan dess. Men nu vill Sveriges kommuner och landsting att lagen ska utvärderas för att reda ut om den försvårar hjälpinsatser för människor med beroendesjukdom eller inte. Vilket vi också anser är välbehövligt och aktuellt. Det är av stor vikt att personer med god kunskap kring dagens problem sätter sig ned och går igenom de nuvarande utmaningarna så att också nuvarande arbetsmetoder och lagstiftning hänger med i utvecklingen. Det här handlar inte om legalisering utan om att försöka möta och hjälpa individer med beroendesjukdom på ett bättre sätt. Herr talman! Personer med missbruksproblematik är en väldigt utsatt grupp i samhället och som i grund och botten är i behov av vård. Missbrukaren nekas ofta vård idag, för den vård som erbjuds motsvarar inte problembilden. Beroendeproblematiken är dessutom ofta kopplad till andra former av psykiska problem eller sjukdomar, men även den ökade förskrivningen av narkotikaklassade läkemedel är ett problem. Situationen för missbrukare har under en följd av år försämrats, en utveckling som inte är acceptabel. Ofta är det långt inne i en destruktiv tillvaro och kan ha överlevt en eller flera överdoser av narkotika när det väl får en plats på ett LVU eller ett LVM-hem. För att hjälpen som ges på dessa hem ska bli så bra som möjligt krävs absolut drogfrihet, vilket man kan tycka är en självklarhet. Eftersom en mycket liten dos av narkotika kan ge ett rus krävs det kontroller av både post, utrymmen och människor i personens närvaro. För att det redan motiverade inte ska påverkas av det som fortfarande har ett starkt drogsug behövs flexibilitet i placeringarna. Hårda krav måste ställas och ibland måste man ha kontroller för att säkerställa att stället är drogfritt. För att vård och stöd ska fungera är det viktigt med samarbete mellan socialtjänstens missbruks- och beroendevård och hälso- och sjukvårdens psykiatri, beroendevård och primärvård. Man ska få bra vård och stöd var i landet man än bor och det kan innebära att små kommuner behöver samarbeta för att kunna erbjuda ett bredare utbud av insatser och behandling. Herr talman, Sverigedemokraterna anser att fokus måste ligga på prevention och tidig upptäckt i syfte att minska användningen och nyrekryteringen bland unga. Samtidigt som det behövs bra vård och stöd för de som fastnat i missbruk och beroende och en brottsbekämpande insats från tull och polis. Tack. Tack. Nästa talare är Sofia Nilsson, Centerpartiet, som har ordet för anförande. Varsågod. Tack så mycket. Tack, herr talman. Vi ska nu debattera frågor som rör alkohol, narkotika, doping och tobak. Områden som i allra högsta grad kopplas till folkhälsan. Att få ett samhälle som är fritt från narkotika och doping och med minskade medicinska och sociala skador orsakade av alkohol tillsammans med ett minskat tobaksbruk är en viktig utmaning för att förbättra hälsan i vårt land. Jag tror också att det är helt avgörande om vi ska råda att klara av välfärden i framtiden.
Det läggs ner väldigt mycket jobb för att nå de målen ute i kommuner, regioner och inte minst i det civila samhället från alla frivilliga organisationer. Till alla er så vill jag rikta ett stort tack. Ni är verkligen vardagshjältar på riktigt. Den statliga delen av det jobb vi diskuterar idag styrs genom ANDT-strategin som gäller mellan 2016 och 2020. På tobaksområdet så har vi en internationellt sett bra situation, men mycket återstår att göra här också. Vad gäller tobaksbruk så går det åt rätt håll. Den dagliga rökningen har minskat i Sverige. 2018 så var andelen som röker varje dag 7% i den vuxna befolkningen. Ingen förändring har dock skett i daglig snusanvändning de senaste åren. Sen i början av 2000-talet har även ungdomars användning av både cigaretter och snus minskat, vilket känns väldigt glädjande. Nu är det viktigt att den nya tobakslagen implementeras på ett bra sätt. Att vi får fler rökfria miljöer och en bättre tillsyn och reglering av försäljning av tobaksprodukter. Allt för att nå målet att inga människor i vårt land ska bli sjuka på grund av rökning. Vad gäller alkohol så ser vi också en positiv utveckling i Sverige. Den totala alkoholkonsumtionen minskar. Inte minst bland ungdomar så är det tydligt. Det är en trend som hållit i sig i flera år. Trots alkoholreklam och att man får ta in stora mängder alkohol i landet så har den totala konsumtionen faktiskt gått ner. För alkohol är inte en handelsvara som vilken som. Den är behäftad med en lång rad negativa hälsoeffekter. Något som vi måste ha med oss i bakhuvudet när vi diskuterar just försäljning. Men bara för att det är så ska vi inte hindras att tänka nytt. För att öka tillgängligheten till Systembolagets tjänster, men även för att förbättra lanthandlarens lönsamhet, så tycker jag att det är hög tid att vi gör det enklare för lanthandlare att bli systembolagsombud. Det bör införas ett enkelt system för att göra lanthandlare till lagerhållande ombud med Systembolagets priser som nedre gräns, med möjligheten att ta ut ett högre pris än Systembolaget. Den andra delen i nytänkandet rör gårdsförsäljningen. Runt om på vår landsbygd så växer idag en ny bransch fram. Inte minst i Skåne så kan vi se trenden med vingårdar och lokala ölbryggerier. För dessa entreprenörer vill vi i Centerpartiet möjliggöra gårdsförsäljning. Så sent som i fredag så var jag hos Per Fredholm på Fredholms vingård i en liten by som heter Mjölkalånga, strax utanför Tyringe. Per och hans fru, de har cirka 1200 vinstockar där och tillverkar årligen 1500 flaskor vitt vin från druvan Solaris. Per, han uttryckte: "Min dröm att vi ska få ha gårdsförsäljning på lika villkor som i övriga Europa. Att jag ska kunna sälja en av mina flaskor till någon som kommer cyklandes från byn. Tänk vad underbart det hade varit." Per är bara en i raden av entreprenörer som jag och Centerpartiet vill möjliggöra detta för. Centerpartiet har i flera decennier drivit frågan om att tillåta gårdsförsäljning i samband, och nu i samband med januariavtalet så togs ett stort steg på vägen, nämligen att utreda om gårdsförsäljningen av alkoholhaltiga drycker ska genomföras. En förutsättning är att Systembolagets monopol säkras. Jag utgår från att överenskommelsen kommer att genomföras och väljer därför att inte reservera mig i frågan. Istället så avser jag att följa denna fråga väldigt noga. Vad gäller narkotika så är trenden inte lika positiv. Här måste vi göra mer för att stödja det breda förebyggande arbetet med att alltifrån stärkt elevhälsa till att stötta det civila samhället. I Sverige så kan vi se att narkotikaanvändningen ökar, om än från internationellt sett ganska låga nivåer, men dödligheten i många europeiska länder har stabiliserats och till och med börjat minska. Så ser vi i Sverige det motsatta. I Sverige dör 5 gånger fler jämfört med andra länder i denna sjukdom. Då kan man ju fråga sig varför det är på det viset. Jo, det beror på att just när det gäller denna sjukdomsgrupp så har behandlingen till stor del stöds av politiska beslut och ideologi och inte baserats på vetenskap och beprövad erfarenhet. Men här har vi nu äntligen tagit steg framåt. Så socialutskottet behandlade i förra veckan ett viktigt betänkande och ett särskilt yttrande som vi kommer att fatta beslut om under voteringen, eller som vi har kommer att fatta beslut om under voteringen. Det handlar om 3 viktiga förändringar i svensk narkotikapolitik. För det första så måste det vara slut på det delade huvudmannaskapet för beroendesjukdom och psykisk sjukdom. För det andra så ska tvångslagstiftningen ses över, och för det tredje så ska farmakologisk behandling för människor med beroendesjukdomar vara tillgänglig i hela landet. Det här är väldigt, väldigt viktiga beslut. Det stora steg framåt inom narkotika
narkotikapolitiken som Centerpartiet länge har arbetat för att driva igenom. Och jag är väldigt glad att vi har ett enat utskott som ansluter sig till vår motion så att vi kan fatta beslutet om detta. Människor med beroendesjukdom är värdebehandling baserad på vetenskap och beprövad erfarenhet, inte på politisk ideologi och politiskt tyckande. Jag instämmer naturligtvis i Centerpartiets samtliga reservationer, men för tids vinnings skull så ökar jag bifall till reservation nummer 6. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande är Mikael Anefur, Kristdemokraterna. Fru talman, jag vill börja med att berätta att vi står bakom alla Kristdemokraternas reservationer, men för tids vinnande yrkar jag bifall till reservation 1. Fru talman, när det gäller frågor inom alkohol, narkotika, doping och tobak samt spel får man väl tillägga, så är de flesta överens om det mesta. I Sverige vill vi ha en restriktiv politik i de här frågorna, så långt är det bra. Men det finns några områden som vi kristdemokrater anser kunde bli bättre. Den nuvarande ANDT-strategin behöver uppdateras och gås igenom ordentligt. Alkohol, narkotika, doping och tobak är inte nyttigt. Framförallt inte när bruk övergår i missbruk blir det ett beroende. Dock är ju skillnaden oerhört stor vad det gäller skadeverkningar. Mellan till exempel att bruka heroin eller snusa. I en kommande revidering av ANDT-strategin så måste finnas en vetenskaplig genomgång av de olika substansernas farlighet. Utifrån farlighetsaspekten så måste strategin byggas upp med grund i vetenskap och beprövad erfarenhet. Det här är ett yrkande som vi kristdemokrater har lagt. Och varför utskottet i sin helhet inte ställer sig bakom detta, det är och förblir höljt i dunkel. Vad kan det vara dåligt med att hela tiden se till att man har bästa vetenskapliga stöd både i lagstiftningen och i olika behandlingsformer? Här tycker jag att många i utskottet är svaret skyldigt. Fru talman, när det gäller cannabis så finns det en pågående debatt i samhället där förvånade många framför att vi borde släppa det här fritt som eget bruk. Vi kristdemokrater ställer oss avvisande till detta. Skälen är att det finns många allvarliga effekter av cannabisbruk, inte minst på unga människor vars hjärnor inte är fullt utvecklade. Cannabis är beroendeframkallande och är i mycket stor utsträckning inkörsporten till ett tyngre narkotikamissbruk. Jag och min kollega Pia Stensland hade förmånen för ett par veckor sedan att få tillbringa en dag tillsammans med narkotikapolisen i Stockholm. Vi frågade dem som jobbar med det här dagligen vad de tyckte om, är det bra eller dåligt att tillåta eget bruk av cannabis? Svaret var ett otvetydigt nej. Dels med tanke på riskerna naturligtvis, men också för att de såg en svårighet i att kunna hjälpa människor att kunna komma ur sitt missbruk. Om det tillåter så kan inte polisen börja prata med eller ta in eller fixa eller dona. Då är det bara att släppa det. Jag ställde samma fråga till ett antal missbrukande personer som jag fick äran att träffa. Och även där var svaret väldigt samstämmigt. Nej, släpp det inte lös. Och så en av dem tittade på mig och sa, men Mika, tror du verkligen att någon börjar sin missbrukskarriär med att injicera heroin? Nej, men självklart inte. Men väldigt ofta börjar det med cannabis. Det finns heller inga otvetydiga belägg för att en liberalare inställning till cannabisbruk skulle leda till mindre utav tungt missbruk eller mindre brottslighet eller en ökad trygghet.
Tvärtom visar utvärderingarna från till exempel Colorado i USA att när marijuana legaliserades så ökade brottsligheten. Fru talman, ett stort problem för polisen i deras arbete med narkotika är det delade huvudmannaskapet mellan sjukvård och socialtjänst. Detta har utskottet redan kommit överens om att ändra på. Och i eftermiddag så har riksdagen fattat ett enigt beslut om att tillkännage detta för regeringen. Att tillsätta en utredning med målet att skapa en huvudman när det gäller beroendesjuka med samtidiga andra sjukdomar. Det här kommer inte att lösa alla problem, men det är ett väldigt viktigt steg på vägen mot en bättre beroendevård. Fru talman, utskottets majoritet har ställt sig bakom att det ska vara förbjudet att röka på uteserveringar, busshållplatser, utanför butiker, utanför vårdinrättningar med mera. Kristdemokraterna sa nej till det här, till ett generellt rökförbud på allmän plats, för att istället ge kommunerna större befogenheter att införa lokala riktlinjer och rökförbud i utemiljö. Lagstiftningen ska användas med stor urskiljning och endast när det är absolut nödvändigt. Redan nu upplevs det här förslaget som ett bekymmer för landets handlare. Tänk er själva, handlaren har ansvar för att man inte röker utanför ingången. Han ska gå ut, prata med den som röker. Om de inte lyder vad han säger ska han gå in och tillkalla vakt eller polis. Ja, ni inser själva hur orimligt detta blir. Det kommer ju inte att fungera i verkligheten. Om vi har en lagstiftning som inte efterföljs så urholkas lagstiftningen. Då kommer inte folk ta det på allvar och då kommer vi inte dit vi vill. Dessutom är det så att den här nya lagstiftningen som träder i kraft 1 juli då ska ha ett tillstånd och det kommer att kosta pengar. Och bara för att visa på hur tokigt det här kan bli. I Kalmar kommer det att kosta 5 000 kronor. I Karlstad 8 000 kronor. I Sundsvall 10 000 kronor. I Umeå 7 784 kronor. Örnsköldsvik 9 300 och i Östersund 10 900 kronor. Det innebär alltså att avgiften, om du har en handlare som vill sälja tobak i Östersund, är 100% dyrare än då skulle göra samma sak i Kalmar. För samma tillstånd. Här måste, jag har ställt fråga till ministern om detta. Och man säger, det här får ju liksom rättsväsendet klara ut. Ja, det må vi väl hoppas. Annars kunde det vara en idé att man satte ett tak på hur hög den här avgiften får vara. Det hade kanske varit ett snabbare väg. Men det är inte rimligt att det ska vara så olika villkor beroende på vilken kommun du lever i. Lika okänsligt blir det när lagen säger att all rökning i busskurer är nu förbjuden från 1 juli. Jag kan ju se framför mig i mellersta Sverige någonstans ute på en ganska öslig väg med två bussar om dagen. Jag står ensam i busskuren. Nej, jag får inte röka här, har de sagt. Vårt förslag är att kommunerna lever nära sin egen verklighet. De kan och vet var det är ett problem med rökning utomhus i offentliga miljöer. Låt dem få bättre möjligheter att själva bestämma det här. De kan det betydligt bättre än vad vi kan i den här kammaren. Fru talman, en restriktiv politik inom NDT är nödvändig. Lika nödvändigt är en beroendevård utan skuld och skam. En beroendevård som bättre än idag möter människor med beroende och ger en uthållig och adekvat behandling. Tack. Tack så mycket. Och nu är anförande för Lena Emilsson, Socialdemokraterna. Tack så mycket, fru talman. Detta betänkande handlar om motioner som ställs inom alkohol, narkotika, tobak, dopning.
Och jag tänkte kommentera några ämnen eftersom att det är många motioner som spretar över alla olika håll. Men flera av motionerna handlar om alkoholmonopolets avskaffande. Helt så som Moderaterna och Sverigedemokraterna vill, eller delvis som Centerpartiet vill. Och Socialdemokraternas hållning när det gäller alkoholmonopolet, det är att vi vill behålla det. Det är en bärande princip i vår alkoholpolitik att det inte ska finnas några som helst ekonomiska intressen i detaljhandelsledet som kan öka eller bidra till att öka försäljningen. Och alkohol får inte heller säljas till den som inte fyllt 20 år. Och skälet till det här, det är för att värna folkhälsan och begränsa tillgängligheten och förmedla en god dryckeskultur. Och det tycker Socialdemokraterna är bra. Och vi vill inte rucka på den här principen. Och det ville tydligen inte allianspartierna heller under sin regeringsperiod 2006-2014 eftersom att det inte gjorde några som helst steg i den riktningen. Och det tycker jag är bra. Fru talman, några av motionerna handlar om gårdsförsäljning av alkohol. Och det är ingen enkel fråga. Och hade det här varit en enkel fråga så skulle det vara infört för länge sedan. Men det går inte att bara tillåta gårdsförsäljning utan att det får konsekvenser. Och det har ju två tidigare utredningar visat. I alkohollagsutredningen från 2009 så bedömdes det att försäljning av starköl och vin och sprit direkt från tillverkaren skulle kunna tillåtas. Men det var inte förenligt med Systembolagets monopol. Och enligt utredningen var det dessutom olämpligt ur alkoholpolitisk synpunkt. 2010 gjordes en ny utredning med delbetänkande gårdsförsäljning. Uppdraget var då att ta fram förslag på hur gårdsförsäljning kunde ske på ett sätt som var förenligt med EU-rätten och med att detaljhandelsmonopolet skulle vara kvar och utan att det fick negativa konsekvenser för folkhälsan. Och utredningens slutsats var att det går att införa gårdsförsäljning, men att det då måste göras en modell som inte hindrar utländska tillverkare att få sina produkter sålda genom gårdsförsäljning. Och i september 2012 beslutade dåvarande alliansregeringen via statsrådet Maria Larsson att det inte skulle bli någon gårdsförsäljning och att enligt det förslag som kom 2010. Och här ser man ju att det är ingen enkel fråga. Och knuten i det hela är ju EU-rätten som kräver att det ska vara likvärdighet. Och om svenskarna ska sälja sina produkter så ska också utländska tillverkare få göra det. De ska ges tillträde till den svenska marknaden och försäljningen kan inte då bara ske på landsbygden. Gårdsförsäljning handlar alltså inte om begränsad försäljning av produkter som är tillverkade på svenska gårdar, utan om en verksamhet som kan omfatta såväl landsbygd som storstad och såväl svenska som utländska aktörer. Och det var ju inte vad vi ville från svensk sida. Men frågan lever vidare. Regeringen kommer att under 2020 tillsätta en utredning om gårdsförsäljningen under förutsättning att monopolet säkras. Och det är ju så att frågan lever, kan man säga. Och med detta yrkar jag bifall till betänkandet och avslag på samtliga motioner. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då går ordet till Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, för anförande. Tack, fru talman.
När det gäller ANDT-strategin så har Vänsterpartiet motionerat tidigare om att göra om strategin till ett lite mer kraftfullt handlingsprogram med mål som man kan följa. Någonting måste i alla fall göras. Så länge har jag slagits för sprutbyte, skademinimering, för beroende. Och ibland har jag känt mig ganska ensam. Det här har pågått under en ganska lång period i Stockholms kommun. Då. Och därför blir jag så glad idag när jag hör exempelvis Moderaterna tala om just precis det. Jag tycker det är ett stort steg framåt och jag blir faktiskt jätteglad att vi är flera som vill jobba på ett mer så att säga, konstruktivt sätt med beroende. Det är jag väldigt glad för. För vi talar om jämlika hälsoinsatser. Vi talar om naloxon, vi talar om sprutbyte, vi talar om skadelindring. Och nu fattas det bara en jämlik hälsa också. Och resurser, men det får vi prata om senare. Fru talman, det är ju så att den fysiska och psykiska statusen i gruppen när det gäller narkotikaberoende är väldigt, väldigt dålig. Och det här har varit en långvarig marginalisering som har drivit många i hopp och förtvivlan kan man säga. När det gäller förebyggande insatser så kanske inte narkotikahundar är prio ett måste jag säga. Utan skolan är den viktigaste förebyggande insatsen. Att gå ut grundskolan med betyg, att gå ut gymnasiet med betyg, det är det bästa förebyggande instrumentet och det är ju strukturellt så att säga. Att misslyckas i skolan, det är en tydlig indikation på ökad risk för beroende och att också bli indragen i kriminella gäng. Det finns hur mycket som helst studier som pekar på det. Att man måste ha större satsningar på skolan helt enkelt och det här är också en klassfråga, fru talman. Vi har idag en alltför akutstyrd beroendevård. Det finns knappt tid för utvärdering. Det finns väldigt dåligt med boenden. Det är väldigt många hemlösa inom den här gruppen. Det var det inte, kan jag säga, när jag jobbade med de första HIV-smittade heroinisterna i Stockholm. De hade samtliga en bostad. Detta var 1987. Det har gått bakåt. Och det handlar också om avgiftning som man har skurit ner på hela landet. Vårdplatser, sammanhållna vårdkedjor utan brustna länkar och så vidare och så vidare. Och de här skadelindrade insatserna som man har kunnat tyckt helt olika ut i landstinget. Så är det. Och vi behöver också en beroendevård som har låga trösklar dit alla kan känna sig välkomna. Och specifika mottagningar för kvinnor och unga, fru talman. Men det räcker inte med en lagändring. Jag är så glad att vi också tagit det här steget att vi ska se över huvudmannaskapet. Men det måste också till en attitydförändring till beroende som har rätt till just jämlik hälsa. Och att man har insatser som grundar sig i forskning och inte en någon form av ideologi som man har haft ganska mycket. Det måste också till strukturella insatser som omfattar bostäder. Det är en superviktig fråga. Det krävs ekonomiska satsningar och välfärden måste också nå de mest utsatta, fru talman. Nu går jag in på alkoholen. Tittar jag bland motionerna så är man blir lite fascinerad och skrämd måste jag säga. För det finns ju ett antal personer, ett antal motioner som lyfter att vi ska ta bort alkoholmonopolet. Att det är lite trist med ett alkoholmonopol. Vi dricker ju så lite nu så nu kan vi sälja det i pressburen istället. Och det kan man fundera på. Och gårdsförsäljningen är ju en helt central fråga för Centerpartiet. Vilket jag tycker är kanske lite märkligt på ett sätt. Sen om man tittar bakom detta alkoholberoende i Sverige så finns det ju dock 400 000 barn som växer upp i familjer med riskabel alkoholkonsumtion. Och 100 000 av de här barnen har en situation där föräldrarna också har kontakt med olika typer av beroendekliniker eller vårdas på sjukhus på grund av sitt beroende. Men tittar man ner och tittar vilka som får stöd av de här barnen så är det bara 2 000–3 000 barn som får stöd på grund av att föräldrarnas beroende. Och de här barnen far väldigt illa och riskerar i sin tur att få psykiska problem eller bli beroende själva. För idag, fru talman, så är det ju frivilligt för kommunerna att ge råd och stöd till de här barnen. Och därför så vill Vänstern, vi har också motionerat om det. Inte den här gången, att det behövs en lagstiftning som gör att de här barnen får, också barn till föräldrar med psykisk ohälsa, har rätt att genom lag få breda hjälp och stödinsatser i grupp, individuellt och så vidare. Det är oerhört viktig insats.
Gårdsförsäljning och skrotan av monopolet öppnar ju dörren väldigt mycket till marknaden, till alkoholindustrin. Och då konsekvenserna kommer bli ganska trista för just de här barnen, tror jag då. Vänsterpartiet, fru talman, står ju för en solidarisk alkoholpolitik. Och det innebär att vi anser att tillgängligheten av alkohol ska hållas tillbaka. Det ska vara begränsat. Vi ska ha höga skatter, ett starkt systembolag, strängare regler för privatinförsel. Och det är lite någonting helt annat än, om jag får uttrycka mig så, lite flumhögens idé runt det här, måste jag säga. Jag har jobbat med de här frågorna ganska länge i olika typer av sammanhang, exempelvis alkoholkommittén. Och jag måste säga att jag är väldigt glad för att Sverige ändå har vinnlagts om att ha en bra alkoholpolitik. Det har gett resultat, fru talman. Att tillåta gårdsförsäljning av alkoholdrycker vid sidan av Systembolaget skulle självklart innebära ett avsteg från den systematiska och sammanhållna alkoholpolitiken vi har i Sverige, och som har varit väldigt framgångsrik. Jag tycker att Systembolaget är fantastiskt. Väldigt bra sortiment. Man kan gå in och fråga vilket vin man ska ha till fåret. Det kan man knappast göra i en vanlig butik, ICA-butik, håller på att säga, i Frankrike. Det är lite svårare. Man har 400 butiker, Systembolaget. 500 ombud, fru talman. Herregud. Man kan få alkoholen hemkörd, till och med, nu för tiden. Det är ett fantastiskt verktyg. Men det bästa med Systembolaget, det är att det håller tillbaka alkoholkonsumtionen. Och det trodde jag vi var överens om. Men ni, jag tycker jag gamblar med det här på olika sätt. Ni som öppnar dörren för alkoholindustrin. Ni som pratar om gårdsförsäljning som en väldigt trevlig sak. Och det skulle man ju tycka själv. Det är ju inte så att man tror att det är många som drar till gården och åker packade därifrån. Det handlar ju inte om det här, fru talman. Utan det handlar om att det rubbar hela Systembolagets existens. Och det har man ju tittat på olika omgångar. Precis som Socialdemokraterna har tagit upp här i debatten. Man har ju tittat på det. Och senast man tittade på det ordentligt... Och då var också Maria Larsson, dåvarande statsråd, var ute. Det var den 16 september 2012 då hon uttalade sig om detta med gårdsförsäljning. Och då bedömde man att det inte var möjligt att behålla Systembolagets monopol om det föreslagna gårdsförsäljningen infördes. Ingenting har hänt sedan dess som skulle ändra det här. Så jag tycker att det här rent är lite dels populistiskt, och dels så tycker jag nog att det här också spelar mycket med marknaden. Men nu har ju regeringen i sitt punktprogram godtagit det allt mer sugna centern som är sugen på att ha den här verksamheten. Spriten ska rädda landsbygden. Jag till och med låter mig säga att jag är skeptisk, vänner. Avslag på samtliga motioner. Tack så mycket. Och på anförandet har Johan Hultberg och Sofia Nilsson begärt replik. Och vi börjar med Johan Hultberg. Varsågod. Tack, fru talman. Låt mig börja med att också tacka Karin Rågsjö för hennes mångåriga engagemang för utvecklingen av en bättre svensk beroendesjukvård. Och jag hoppas som sagt att vi kan fortsätta den konstruktiva ansats som vi har börjat med under den här mandatperioden eller att ta steg framåt. Och det är bra att vi är just helt överens om de steg som kammaren tog så sent som idag då, faktiskt, när vi beslutade om de tillkännagivanden som vi debatterade i förra veckan. Det är väldigt positivt och bra. Jag ville dock, fru talman, ta replik utifrån diskussionen om gårdsförsäljning. För att jag tycker att det är närmast löjeväckande när det utmålas den här enorma faran för den svenska alkoholpolitiken. När vi som argumenterar för gårdsförsäljning lyfter fram det som en viktig fråga trots allt. För möjligheten att utveckla turismnäringen, möjligheten att stärka Sverige som besöksmål, möjligheten för enskilda näringsidkare att utveckla sina företag. Det är ju precis som Karin Rågsjö sa, inte så att den där dyra vinflaskan från en vingård på Österlen är det som så att säga kommer vara vägen in i ett alkoholmissbruk. Men däremot så kan det vara en viktig väg framåt för det företaget att utveckla sin verksamhet, att få möjlighet att sälja till kunder som besöker gården. Och vill man så går det. Det är min fasta övertygelse. Sverige är ju mig vetligen det enda landet i Europa som inte har gårdsförsäljning inom EU. Så att
det går ju att göra detta och även med bibehållet monopol. Och det är också det som tillkännagivandet säger. Sen så tycker jag att det är lite fördummande att man bara alltid, ständigt och jämnt utgår ifrån att Sverige har det perfekta systemet för alkoholpolitik. Monopolet är perfekt utformat och levererar precis de värden som vi önskar. Det kom ju precis en intressant ESO-rapport som jag tycker ändå är värt att beakta, som faktiskt dömer ut det svenska alkoholmonopolet och menar att det är prisregleringen snarare än monopolet som är vägen framåt. Är inte ens Karin Rågsjö... Tack så mycket, och då går ordet till Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Tack, fru talman. Johan Hultberg lyfter gårdsförsäljningen, och jag ska säga två saker. Om det var så här, Johan Hultberg, att det var möjligt att så att säga ha gårdsförsäljning och ändå behålla Systembolaget, om man såg det i utredningar, att EU inte skulle reagera på det. För vi har fått kämpa väldigt, väldigt hårt på att få behålla vårt Systembolag. Om det var så, det här kommer funka perfekt, vi får behålla Systembolaget, då skulle det här inte vara någon issue, inte en stor fråga, tror jag. Inte ens för Vänsterpartiet. Men nu är det ju så att vi har jobbat in frågan, och en konsekvens är att det inte, den försäljningen som skulle ske vid en gård, fru talman, skulle också påverka. Det skulle finnas andra varor där. Det skulle bli en viss utveckling. Då skulle EU knacka på dörren och då skulle de fråga, vad har ni gjort med ert systembolag? Det här är ju inte alls det vi har kommit överens om. Det är jag helt övertygad om. Det har ju varit ett antal utredningar. Varför ska vi utreda det igen? Jag har svårt att se det. Det måste jag säga. Och jag tror ju, som faktiskt är ganska mycket runt i landsbygden på olika sätt, att man skulle kunna höja värdet av landsbygden på ett helt annat sätt än just vid gårdsförsäljning. Jag tror faktiskt det. Och för mig är alkoholmonopolet också... du nämnde den här nya utredningen som har gjorts. Och där den står ju helt emot alla andra utredningar, det ska man ju säga, som är gjorda sedan tidigare. Vi har fått ner vår alkoholkonsumtion i Sverige. Det ska vi vara glada för. Vi har också jobbat med frågan väldigt, väldigt bra, tycker jag, i Sverige. Vi har också upplyst föräldrar att de inte ska bjuda barnen på alkohol hemma och så vidare och så vidare. Men vi ska hålla fast vid vårt systembolag. Jag tror att det är så viktigt för alkoholkonsumtionen. Tack så mycket. Då går ordet över till Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, alltså i någon mening så är ju hela diskussionen kring ANDT lite... färgad av olika låsningar. Jag kan väl självkritiskt säga att mitt parti har vissa låsningar då när det gäller till exempel det som jag lyfte i mitt anförande, eller de mer skador minskande åtgärderna i form av sprututbyten och annat. Där är det ju faktiskt så att Moderaterna har varit en bromsande kraft många gånger och är kanske rent av fortsatt på vissa håll i Sverige. Men jag tycker att vi måste faktiskt i den här debatten kunna vända på stenar och titta på om våra tidigare antaganden har varit rätt och riktiga, om de har fortfarande är giltiga. Och jag delar ju inte Karin Rågsjös uppfattning. Jag tror att det är fullt möjligt att ha en gårdsförsäljning och det med bibehållet svenskt alkoholmonopol. Men jag tycker också när det till exempel då kommer en så tung rapport som det gjorde från ESO här, att det finns anledning att vi ändå utvärderar det svenska systembolaget. För mig som moderat så är ju inte monopolet ett självändamål. Verkligen inte, utan tvärtom. Min grundinställning är ju alltid att vi ska ha fria marknader så långt det är möjligt. Men Moderaterna har historiskt stått bakom alkoholmonopolet utifrån ett folkhälsopolitiskt perspektiv. Att det har varit ett verktyg för att nå folkhälsopolitiska mål. Men om det nu kommer en rapport som säger att ja, alltså det där verktyget, det funkar inte något vidare. Det är andra verktyg som har lett till de effekter som vi har i form av minskad konsumtion och att Sverige ligger lite lägre i konsumtionen än till exempel vår grannland Danmark. När de då säger att ja, men det beror inte på monopolet, det beror på vår höga alkoholskatt. Varför då, Karin Rågsjö? Kan vi ändå inte utreda och titta på det? Är inte det viktiga resultatet inte ett enskilt verktyg? Är Systembolaget ett självändamål för Vänsterpartiet? Tack så mycket.
Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, varsågod. Fru talman, Johan Hultberg säger att det här är ett självändamål. Nej, men Systembolaget gör ett väldigt gott arbete just för att hindra en ökad alkoholkonsumtion. Alkohol är ju inte vilken vara som helst. Pratar vi om dödsfall, pratar vi om barn som far illa, pratar vi om tragedier, så ligger alkohol när det gäller droger, om man ska säga ANDT-frågor, det ligger högst på listan så att säga. Absolut. Den slår in i alla klasser. Så, vem som helst kan bli beroende av alkohol. Det kan gå fort om man har genetiska förutsättningar, miljömässiga och så vidare. Och jag tror faktiskt, om den här frågan inte hade varit utredd, jag menar, man har ju tittat på den här frågan vid två utredningar om just gårdsförsäljning. Så skulle jag hänga på tåget och säga visst, vi kan titta på det. Men nu är det utrett. När det gäller att ha kvar Systembolaget och den rapport, fru talman, som Johan Hultberg lyfter, så är det en rapport. Det finns 26 andra rapporter som pekar på någonting helt annat, att det har betydelse. Det har betydelse vilken alkoholskatt vi lägger oss på, hur alkoholen försäljs. Tillgängligheten spelar en enorm roll. Det kan man se i de länder som har en ganska hög alkoholkonsumtion, exempelvis Danmark. Vi har lyckats ändå väldigt bra med att hålla ner alkoholkonsumtionen, specifikt i ungdomsgrupper. Om alkoholen skulle säljas i så att säga korvkiosken på ICA och så vidare och så vidare, du skulle inte bara gå miste om en bra service. Du skulle också med all sannolikhet så skulle alkoholkonsumtionen öka ganska raskt, och då ökar också alkoholskadorna. Det finns ju någonting som säger ju mer alkohol ett land dricker så att säga, så ökar också skadorna. Det finns oerhört många studier på det. Oerhört många. Fru talman, Johan Hultberg tar fram en utredning. Jag kan ta fram 26 om jag mäktar med. Det här är en superviktig fråga. Tack, vi tycker så olika. Och då så. Är det replikskiftet avslutat. Tack för det. Och nu går nästa replikskifte till att Sofia Nilsson, Centerpartiet, får börja. Varsågod. Tack så mycket. Tack fru talman. Tack Karin Rågsjö för ditt inlägg i debatten och ditt väldiga förtydligande kring vad ni tycker och tänker om gårdsförsäljning. Jag tycker att det är lite tragiskt verkligen den bild som Vänsterpartiet Karin Rågsjö målar upp av just gårdsförsäljning. Att det här är någonting som skulle krossa ett monopol, som skulle göra att vi får mer alkoholskador eller att landsbygden kommer liksom att bada i alkohol på något sätt. Det är absolut inte detta som den här frågan handlar om. Jag undrar också om Karin Rågsjö faktiskt överhuvudtaget har varit ute och träffat våra producenter på landsbygden, speciellt på den skånska landsbygden där väldigt mycket vingårdar och lokala ölproducenter faktiskt har växt fram. Deras stora dröm är verkligen att kunna sälja sina produkter med stolthet på samma sätt som gör ute i övriga Europa. För det här skulle verkligen bidra till att vi kan utveckla den entreprenörskap och den anda som finns på landsbygden där man faktiskt vill med stolthet visa upp sin bygd. Man vill koppla på de andra producenterna som finns runt omkring. Det kanske finns en lammproducent, där finns någon som odlar sparris. Och tillsammans så gör vi ett koncept och bygger ut. Och det är precis därför som vi vill tillåta gårdsförsäljningen. För att man på ett enklare sätt ska kunna visa upp, man ska kunna sälja och man ska kunna skapa sig en inkomst och ett mervärde för sin bygd. Och det är precis det här småskaligheten som jag faktiskt inte kan förstå hur Vänsterpartiet och Karin Rågsjö faktiskt är emot. Eller också så är det ju det vi förstår, att man kramar monopolet och man ser att det är liksom ett statligt förmyndigande och ett statligt monopol som är enda vägen fram. Jag skulle vilja höra lite hur Karin Rågsjö ser på detta. Tack. Tack så mycket. Och Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, varsågod. Fru talman, Sofia Nilsson har några frågor till mig som jag ska försöka förklara. Jag tror att så här är det. Bakom de här gårdarna så finns det också andra intressen. För där står hela alkoholindustrin och hoppas på, wow, hej vad det går. Jag tror att lämnar man över öppna dörren till alkoholmarknaden så kommer vi vara ganska illa ute faktiskt. Och
Den 16 september, jag läser det här högt, september 2012 uttalade statsrådet Maria Larsson i en radiointervju att den dåvarande regeringen inte avsåg att lämna något förslag med anledning av förslagen i delbetänkandet om gårdsförsäljning. Regeringen bedömde nämligen att det inte var möjligt att behålla Systembolagets monopol om det föreslagna gårdsförsäljningen infördes. Ingenting har förändrats sedan dess. Ingenting som gör att den här frågan kan glida vidare. Jag skulle inte ha några som helst problem, och inte mitt parti heller, med en småskalig handel så att säga, som kunde binda ihop olika varor på glesbygden, om det inte var så att det riskerade Systembolaget. För så är det, och det har påpekats flera gånger att Systembolaget kommer ifrågasättas av EU på grund av de förhandlingar vi hade när det begav sig, när vi gick med i EU, hur vår så att säga, alkoholförsäljning skulle gå till. Jag tror inte att det här kommer gå att förena med ett systembolag. Jag kramar inte Systembolaget. Däremot så vill jag inte att tillgängligheten av alkohol ska bli sån att alkoholkonsumtionen ökar dramatiskt. För det skulle det göra. Vi har prövat med mellanölet för jättelänge sedan. Då var jag en liten tjej faktiskt, det kanske ni inte tror, men så var det, i butikerna. Och det var inte så hoppsan, måste jag säga. Jag tror man ska vara försiktig med att gambla med det här. Tack så mycket. Sofia Nilsson, varsågod. Tack så mycket. Tack, fru talman. Då är vi återigen i den där bilden av att alkoholkonsumtionen kommer till att öka. Jag tror faktiskt inte att det är så himla många som kommer till att ta sin cykel eller sin bil och köra ut på landsbygden 2-3 mil kanske utanför en större tätbebyggt område för att inhandla liksom helgens ranson av alkohol. Det här handlar ju liksom om mindre partier av viner eller öl som faktiskt är ett hantverk som man vill sälja. Och då funderar jag också på ditt inlägg, Karin Rågsjö, i debatten om att alkoholmarknaden står bakom. Då kan jag också fundera, vad är det för alkoholmarknad och påtryckningar som finns bakom Systembolaget? Om vi pratar den stora bulken där, så handlar det ofta om bag-in-box-viner. Det finns nog ingen lokal producent som kommer till att ha en så stor tillverkning och produktion som var företagen som blandar ihop bag-in-box-vinerna och säljer. Och ska vi titta på vad det är som orsakar ett beroende och faktiskt stora problem och svårigheter i familjer, så är det ju faktiskt de här stora bulkarna och bag-in-box-vinerna som Systembolaget med gladeligen faktiskt säljer. Och jag tror att det är ett större problem att vi har en så stora mängder och kvantiteter på Systembolaget. Och jag tror inte på det sättet att måla upp bilden av att alkoholkonsumtionen skulle öka för att vi har en liten och småskalig gårdsproduktion och försäljning. Tack. Tack så mycket. Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, Sofia Nilsson ställer mig ungefär likartade frågor som tidigare. Då kan jag säga så här. Jag tror ju förstås inte att alkoholkonsumtionen kommer att öka beroende på gårdarna. Det är inga som kommer att åka upp med sina cyklar och fylla dem med viner och åka hem igen. Det kommer inte ske. Det här kommer att vara säkert i den goda världen. Om det skulle vara så att man sa så här, well, köp på det här, skulle jag ju säga. Ni får behålla ert systembolag. Ni får köra gårdsförsäljning. Men så kommer det ju inte vara. Det är det som blir problemet. Att i och med att man genom gårdsförsäljningen och att man har också andra drycker där, så kommer EU knacka på dörren. Det är jag helt övertygad om. Och inte bara jag, utan väldigt många andra. Och så kommer de säga så här. Det här monopolet, systembolaget som ni skulle ha, det skulle innebära att ni inte skulle sälja alkohol i andra, så att säga, affärer på det här sättet. Nu gör ni det. Då ifrågasätter vi Systembolaget. Och hur då kan det innebära i det långa loppet att Systembolaget försvinner, och då kommer alkoholkonsumtionen gå upp om vi inte har ett systembolag, utan att, så att säga, kunderna kan köpa sin alkohol i sin affär hur som helst. Det blir svårt att kontrollera. Det blir en ökad tillgänglighet, ni vet. Det innebär ökad konsumtion. Och specifikt för människor som har problem med alkoholkonsumtionen.
Jag är väldigt övertygad om det, och det är inte bara jag. Om det här bara skulle handla om att vi skulle kunna ha gårdsförsäljning och Systembolaget skulle kunna vara kvar. Det skulle gå att förena, EU skulle förstå oss. Då skulle jag absolut inte ha. Då skulle jag vara en tillskyndare av gårdsförsäljning. Men så är det ju inte. Så är det inte. Och det har utretts. Det har utretts. Och nu ska det utredas igen. Vilket jag tycker är lite onödigt. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nu går ordet till Barbro Westerholm, Liberalerna, för anförande. Det har vi inte uppfattat. Har du satt i kortet? Då får vi be dem här bakom att hjälpa till lite. Varsågod, Barbro. Fru talman, Liberalerna står bakom det här betänkandet om ANDT och tobaksfrågor. Och det som skrivs här bygger ju på den nationella strategi som vi tog beslut om för några år sedan och som pågår då 2016 till 2020. Och jag finner att en del reservationer här egentligen bara förstärker det som redan står i strategin, medan några andra är av annan karaktär. Jag vill väl då säga att Liberalerna vill värna monopolet. Och vi har ju följt noga värderingar av monopolet som har kommit under en rad av år och fäst särskild vikt vid att Världshälsoorganisationen är av samma åsikt, att monopolet är ett väldigt viktigt instrument för att hålla koll på alkoholbruket. Det jag vill ta upp här, det är ju att vi har sagt ja inom ramen för januariöverenskommelsen till att utreda gårdsförsäljningen en gång till. Här finns väl olika meningar inom Liberalerna om vilken framgång en sån utredning kan möta. Själv så är jag ju tveksam på, efter att ha läst de tidigare utredningarna, att man kan hitta ett sätt att kombinera gårdsförsäljningen med bevarandet av monopolet. Men det är väl bra då ändå att det görs en ny utredning. Alkoholkonsumtionen, den går ju ner på ett glädjande sätt i Sverige. Undantaget är ju den årsrika generationen där vi ser både en ökning och en ökning av läkemedelsskadorna. Och det här har uppmärksammats av Folkhälsomyndigheten, så det går i kunskapssammanställningar här som jag ju då verkligen hoppas används ute i landet. Jag vet att pensionärsorganisationerna tar vara på innehållet. En fråga som har kommit upp nu och som var aktuell när vi sa ja till alkohol i äldreboendena, då man befarade att det här skulle bli ett problem. Nu har det kommit rapport om att det finns äldreboenden där det här är ett problem. Och då blir det ju viktigt att ansvarig myndighet nu tar tag i det och ger stöd åt personalen. Hur hanterar man det här? Därför man gör väldigt olika på olika håll. Här är ju individens, den boendes integritet och självbestämmande i ena vågskålen. Och sen är det ju hur miljön påverkas på de här boendena för andra boenden och för personalen om någon överförbrukar alkoholen. Sen så vill jag ta upp tobaken. Det kommer ju nu ett rökförbud 1 juli och det finns olika synpunkter på det. Och det som jag tycker är allvarligast, det är att det finns inga pengar för att gå ut och informera allmänheten och företagarna, försäljningsställena, restaurangerna om vilka skäl som ligger bakom här och hur man ska hantera sånt här som tillstånd och annat. Och då på fråga så Folkhälsomyndigheten svarar
Nej, vi har inga pengar. Riksdagsbeslutet tog så sent. Så vi har redan öronmärkt alla pengarna som finns för 2019. Och i regeringskansliet säger man nej. Folkhälsomyndigheten har pengar för information. Och det här tycker jag är allvarligt. Och det gäller inte bara den här lagstiftningen, utan det gäller lagstiftning på många områden. Att vi tar här i all välmening lagar, men sen att få ut kunskapen om dem på ett begripligt sätt i samhället, det fallerar. Och sen ser vi, som vi gjorde i den här utredningen om SIPen, att man har ju inte en suck aning om att det finns den här lagen. Så det här är något som jag tycker att vi i socialutskottet verkligen ska hålla ögonen på. Att när vi tar ny lagstiftning också ha med att det måste finnas resurser för att informera om den. Sen snuset. Här, det är mindre farligt om vi ser till cancer. Men inte när det gäller kärlsjukdom. Och nu har det kommit en avhandling, Felicia Nordenstam, som har följt barn som har exponerats för snus, för tobak och inget dera under graviditet. Och det visar sig nu, både några månader efter födelse och när de är 5-6 år, de har kärlskador och de har högre blodtryck. Det är lika farligt att snusa under graviditet som att röka. Och den här informationen måste ut. Sen narkotika. Sprututbytet. Jag var ju alltså med och startade 1986. Så det är en lång resa. Och det som nu har kommit en avhandling om och som borde övertyga dem, kommuner, regioner, landsting, att sprututbyte ska vi ha. Det är att de som erbjuds sprututbyte, de kommer i mycket högre grad in i LARO, då, behandling för sitt missbruk. Och det här för ju också vidare till huvudmannaskapet, där det här är en sjukdom. Och de här som nu då utnyttjar sprututbyte, de har ett förtroende för hälso- och sjukvården som de uppenbarligen inte har för socialtjänsten. Så det tidigare beslutet som togs idag, jättebra. Och nu ser jag att det lyser rött här. Så jag vet att jag får dra över, men det tänker jag faktiskt inte göra, för klockan går. Tack för ordet. Tackar vi för. Tack för anförandet. Och då går ordet till Pernilla Stålhammar för anförande, Miljöpartiet. Fru talman. Idag diskuterar vi ANDT-strategin. Alkohol, narkotika, doping och tobak. Och jag tror att vi skulle kunna lägga till fler bokstäver till den här strategin egentligen. Vi skulle kunna tala om spelberoende, sexmissbruk, skärmmissbruk kanske till och med. Och här jobbar vi på olika sätt. Dels har man börjat uppmärksamma skärmmissbruket, som jag tror att vi alla känner av lite då och då, och hur det påverkar inte minst våra unga som inte rör på sig lika mycket längre. Spelberoendet tar regeringen sig an nu med all den enormt aggressiva marknadsföring som sker mot de som är sårbara och de tragedier som det leder till för spelmissbrukare och deras familjer. Jag tror att många av oss här, eventuellt, åtminstone jag, minns 90-talet bland annat. När man satt och rökte på kaféerna och på restaurangerna. Och det var dimmigt i hela salen och man såg knappt varandra. Men det var det naturliga. Och den skräck som infann sig när det skulle förbjudas. För man trodde att det skulle bli så fruktansvärt tråkigt och ingen skulle vilja gå till restauranger eller krogen eller så längre. Och det här är nästan märkligt att tänka sig att det faktiskt var så. För nu känns det ju så skönt att man kan gå dit och
andas frisk luft och astmatiker kan sitta på restaurangerna och många av oss har faktiskt, inklusive jag själv, slutat röka. Så vi har ju sett en nedgång i antalet personer som röker i Sverige på grund av det här. Och det här med att man förbjuder rökning överallt, det finns ju ett annat litet märkligt fenomen här i Sverige, inte minst att man röker på gatan och så slänger man en fimp, stampar på den och går vidare. Och det här är ju faktiskt ett miljöproblem också. Det tar 200 år för en fimp att brytas ner i naturen. De här mikroplasterna där i är faktiskt ett jättestort problem. Och det är konstigt, vi slänger ju inte annat skräp på marken, men vi slänger just fimpar i Sverige. I Sverige så har vi också en ganska hög alkoholkonsumtion, får man väl ändå att säga. Och det finns ju de som barn tyvärr som tvingas växa upp i missbruksfamiljer där det dricks mycket alkohol. Och vi i Sverige har mycket att arbeta på när det gäller att ta hand om de här barnen och de familjerna. Vi i Miljöpartiet tycker att det är bra att vi har ett systembolag och det är bra att vi har kommit överens i den nya regeringskonstellationen också med C och L om att Systembolagets monopol ska bevaras. Men det som egentligen, fru talman, drabbar hårdast är ju narkotikan. Det är ju inte bara de personer som tar narkotika utan hela den narkotikaindustrin som drabbar inte minst utvecklingsländerna där narkotika ofta framställs och de kriminella ligor och den tunga grova kriminalitet och ond bråd död som följer i spåren av narkotikamissbruket. Sen landar narkotikan till exempel i Sverige och även här så ser man ju att det finns en skillnad att det är mer kriminalitet ute i våra förorter där det handlas. Men tittar man på, jag träffade narkotikapolisen i förra veckan och tittar man på var ungdomar brukar mest så är det inte i förorterna. Man har gjort brukarundersökningar och tittat på flickor och pojkar i årskurs 9 och de här har varit blinda så att de är anonyma i de här undersökningarna. Och då visade det sig att 22% av pojkarna i årskurs 9 på Kungsholmen och Norrmalm här i Stockholm har brukat narkotika i nian. Tittar man sen årskurs 2 på gymnasiet så har 40%, alltså nästan hälften av flickorna, testat narkotika. De här poliserna de var väldigt alarmerade och sa till oss föräldrar att vi måste vara verkligen noggranna med att kolla våra barn. Eller alla föräldrar man är ute och föreläser på alla skolor om det här. Och det är ju väldigt viktigt. Och här ska vi vara väldigt tydliga med att allt narkotikamissbruk, även det som är cannabis, är oerhört skadligt. Och det finns också forskning på som visar att det finns de som får kognitiva nedsättningar och drabbas av till exempel schizofreni på grund av användande av cannabis. Fru talman! Det är viktigt att vi, och det är vi eniga om här i Sveriges riksdag, ser beroende som en sjukdom. Och vi såg ju fallet Sanne till exempel. Det finns många Sanne här i Sverige som fallit mellan stolar, mellan socialtjänsten och hälso- och sjukvården. Och där man inte har behandlat både missbruket och de psykiska ofta underliggande sjukdomarna samtidigt. Utan de har kastats mellan olika stolar och egentligen inte fått alls den vård som behövs. Och där är det jättebra att vi i utskottet är eniga om att vi nu ska se på att vi ska ha en huvudman och att det här inte ska kunna ske. Utan att man ska kunna få hjälp samtidigt. En annan viktig sak är ju att vi också inte bara jobbar förebyggande utan också jobbar med dem som faktiskt sitter fast i ett missbruk och har naxolonutskrivning och att sjuksköterskor nu får skriva ut naxolon. Att det kan ske direkt utskrivning, att de som behöver det här inte behöver gå till apoteket och hämta ut utan de kan få det i handen. En annan sak är ju sprututbytet som är en viktig insats också. Och här är det ju viktigt att det här kommer att finnas tillgängligt över hela Sverige. Det finns det ju inte idag utan det är ju ganska ojämlikt
En annan viktig sak som Socialdepartementet och Lena Hallengren nämnde för ett par dagar sedan är att det ska ske en översyn av SIS och HVB-hemmen. Och det behövs ju. Där kommer också larmrapporter om att de som kommer med missbruk, det första de möts av, har varit just narkotika. Ja, med de orden, jag har gått över min tid, så yrkar jag bifall till betänkandet och avslag till motionerna. Och tackar så mycket för ordet. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och på anförandet har Johan Hultberg, Moderaterna, begärt replik. Tack, fru talman. Ja, jag tycker det här är en viktig debatt, så låt oss föra den en liten stund till. Jag tycker det är lite slående, fru talman, när man lyssnar på regeringspartiernas företrädare i den här debatten, men också i tidigare debatter, att det finns inte så där väldigt mycket förslag från regeringspartierna om hur man ska utveckla till exempel den här verksamheten. Utan det är mest ganska allmänna beskrivningar om hur läget är och problematiserande och så vidare. Och jag tycker det är lite otillräckligt. Men jag tycker det är viktigt det som Pernilla Stålhammar lyfte i sitt anförande här om att vi kanske många gånger har en fel bild om till exempel hur bruket av narkotika ser ut. Att vi gärna tror att det är i socialt utsatta områden och så vidare där brukandet är som störst. Men så behöver det absolut inte vara. Och därför är det viktigt med till exempel de här undersökningarna som handlar om att man följer upp drogrester i avloppsvatten till exempel och så vidare för att få en bättre kunskapsbild och utgångspunkt för ett bra arbete. Men Pernilla Stålhammar lyfte i sitt anförande här att det är viktigt att vi som föräldrar tar ett stort ansvar. Och då måste jag ställa frågan som jag lyfte i mitt anförande. Tycker inte Miljöpartiet, Socialdemokraterna och partierna som stödjer den budget som regeringen har lagt fram, att det är viktigt att också då stödja föräldrarna? M och KD hade en satsning på 75 miljoner kronor årligen på föräldrastödsprogram och vill att det ska vara obligatoriskt i varje kommun, just för att vi ser att föräldrarna är så viktiga i att ge sina föräldrar en bra uppfostran och stöd genom livet. Men också att vi ser att föräldraskapet är krävande och tufft och svårt. Och att vi alla som föräldrar kan behöva rådgivning och särskilda insatser för att kunna vara bra föräldrar och tackla till exempel situationer där ens barn kanske testar och experimenterar med droger. Varför har ni dragit in den resursen? Varför vill ni inte ge alla föräldrar i Sverige tillgång till föräldraskapsprogram? Tack så mycket. Pernilla Stålhammar, Miljöpartiet. Tack, fru talman. Johan Hultberg, tack för din fråga. Vi jobbar ju alla hårt med de här frågorna. Och jag skulle säga att det finns ju faktiskt ganska mycket insatser. Åtminstone ser jag det här i Stockholm när det gäller föräldrar och skola och hur man arbetar kring narkotikaberoende och informationsspridning och hur lärarna informeras och hur man ordnar såna här träffar som jag till exempel nämnde här. Men jag får backa mig själv här och säga att jag vet inte hur det ser ut i resten av landet och vilka behov som eventuellt kan finnas utanför Stockholm där. Så att jag kan inte svara på din fråga riktigt, utan jag instämmer med att jag tycker att det är oerhört viktigt att inte bara föräldrarna, utan det är många saker som spelar in här om man tittar på vilka det är som testa droger från början, och då ofta är det ju cannabis på något sätt. Det är ju de som kanske inte har så bra självförtroende, kanske inte har en hemmiljö där föräldrarna är närvarande på rätt sätt och på kanske andra sätt har hamnat fel. Och det är ju oerhört fruktansvärt om man gör det redan i väldigt unga år. Så där måste vi satsa alla resurser. Tack, fru talman. Tack så mycket. Johan Hultberg, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Jag är rätt övertygad om att hur man arbetar med att förebygga missbruk och att våra unga börjar och testar narkotika ser väldigt olika ut i Sverige. Det är klart att förutsättningarna i Stockholm till exempel är helt annorlunda jämfört med i min hemkommun Tanum som har en helt annan befolkningsunderlag och andra struktur. Men jag tycker det är viktigt att oavsett om man är förälder i Tanum eller om man är förälder i Stockholm att det finns tillgång till bra stöd. Och det föräldrastödsprogram som vi då
anslog resurser till från KD och M:s sida handlar om att ge ett bredare stöd till föräldrar. Det handlar naturligtvis inte bara om de här frågorna, utan det handlar väldigt mycket om att man i sin föräldraroll ska få stöd att kunna möta till exempel det växande problemet med psykisk ohälsa, som förvisso också är kopplat då, precis som ledamoten Stålhammar nämnde i sin replikskifte här nu, till just huruvida man testar och experimenterar med droger till exempel. Så jag tycker det är bekymmersamt och beklagligt att regeringspartierna har valt att dra ner på den, eller ja, faktiskt slopa den satsningen. Och jag tycker att regeringen och uppenbarligen också då Pernilla Stålhammar är svaret skyldig vad man vill göra istället. Fru talman, en annan fråga som är angelägen och som också ledamoten Stålhammar nämnde i sitt anförande, det handlar ju om till exempel då våra SIS-institutioner dit ungdomar kommer som då har hamnat snett och som har hamnat i ett missbruk. Där vet vi att drogförekomsten är väldigt stor. Att man inte har lyckats tillräckligt väl med att försöka freda ungdomarna från det som de faktiskt är där för att vårdas och få hjälp för, nämligen sitt missbruk. Är Miljöpartiet beredd att titta på möjligheten att ge SIS kanske utökade befogenheter när det gäller att freda sina områden? Idag är det till exempel inte ens möjligt för SIS att avvisa personer som vistas på området kring våra institutioner och ja, personer som helt enkelt är där för att kanske då leverera narkotika in på hemmen. Tack så mycket, och då går sista anförande till Pernilla Stålhammar. Varsågod. Tack så mycket. Fru talman, ledamot Hultberg. Återigen en oerhört viktig fråga, och som jag nämnde alldeles nyss så är det ju viktigt att vi ser över nu SIS-hemmen och HVB-hemmen, därför att vi har sett att det finns problem där och att det inte minst då finns narkotikatillgång och så vidare. Så vi har sett flera inslag bland annat på TV, Uppdrag granskning, och TV4 har gjort olika inslag där det första de här ungdomarna har mött är försäljning av narkotika. Och så kan vi ju inte ha det, självklart. Så den här översynen som regeringen kommer att tillsätta nu, den är ju väldigt viktig. Och det är möjligt att sådana här saker kan komma in där. Och då ställer sig inte Miljöpartiet frågande till att något sådant skulle kunna ske. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då var det anförandet avslut, replikskiftet avslutat. Och det finns inga mer på talarlistan, så därmed är socialutskottets betänkande 10, alkohol, narkotika, doping och tobaksfrågor,